we'll start with Leviticus chapter 23, Vi börjar med tredje Mosebok 23, verse 1 and 2. vers 1 och 2. And the Lord spoke to Moses, Säg till Israels barn, saying, Speak to the sons of Israel, säg till Israels barn and say to them, och säg till dem, The feasts of the Lord, Herrens högtider which you shall proclaim, skall ni utlysa holy convocations, som heliga sammankomster. even these are my appointed feasts. Det är mina högtider. Now what's important to realize here, Det som är viktigt att komma ihåg här, it doesn't say the feast of Israel. det står inte Israels högtider It doesn't say the feast of the Jews. eller judarnas högtider. It says the feast of the Lord. Det står att det är Herrens högtider. And he says, these are my feasts. Det är mina högtider. Okay? Okay. So we need to understand these are not necessarily the Jewish feasts, they're not Israel's feasts, they're the Lord's Så att vi feasts. talar inte specifikt om Israels högtider eller Judars högtider utan Herrens. Now when most of us think of feasts, we think of food. Och när vi pratar om högtider så tänker vi ofta på mat. But that's not what this word meant. Men det är inte det som ordet betyder. It meant an appointed time. Utan det är en speciell utvald tidpunkt. When God said that Yeshua was slain from the foundation of the world, När det står att Messias var slagen sedan världens begynnelse, he had everything planned out. så fanns allting redan planerat. He already knew when he was going to die. Han visste när Messias skulle dö. And when it comes to his son, Och när det kommer till hans son, he said, I'm going to plan what day my son dies. så bestämmer han till och med vilken dag han ska dö på. I'm going to plan what songs are sung at his funeral. Jag tänker planera vilka sånger som ska sjungas vid begravningen. Everything was pre-planned. Allt var planerat. In Exodus 13:7, I andra Mosebok 13 och 7. first I want to point this out. Jag vill börja med att peka lite på. Here's a quick overview of the 7 feasts. Vi har en liten summering av Herrens högtider, eller de 7 högtiderna. In the first month of Nisan, we have Passover, I första månaden Nisan så har vi påsken, the Feast of Unleavened Bread, osyrade brödets högtid. and the Feast of First Fruits. Och vi har även skördehögtiden eller förstlingshögtiden. 50 days later, we have the Feast of Shavuot. 50 år senare så har vi Shavuot, pingst. In English, they say Pentecost. På engelska säger man Pentecost, pingst på svenska. What many people don't realize, Vad många inte förstår. the Jews kept the Feast of Pentecost 1500 years before Pentecost. Judarna har firat pingsten i en herrens massa år innan pingstvännerna. They were the first Pentecostals. Det var de första pingstvännerna. They were commanded to keep Pentecost. De hade fått en befallning att hålla pingsten. That's why in Acts there was Jews from every nation there because they had to be Det var there. ju anledningen till att det var judar från hela världen, alla möjliga nationer där för att fira pingst. And what we call Easter was the Feast of First Fruits that they also celebrated for 1500 years. Ja, och det vi kallar för påsk, det var ju någonting som de också hade firat redan 1500 år. Now in Exodus 13:7, I andra Mosebok 13:7. it says, Unleavened bread shall be eaten for 7 days, Under 7 dagar ska man äta osyrat bröd. and there shall no leavened bread be seen with you, Inget syrat ska man då se hos dig. neither shall there be leaven with you in all your quarters. Och det får inte finnas någon surdeg hos dig i landet. So they could not have any unleavened or leavened bread with them, Så man fick inte ha något bröd med jäst i med sig. which is why Yeshua wouldn't have been holding a big loaf of bread at Och det är Passover. därför som Jeshua inte hade hållit i en Skogaholmlimpa på påsken. Now, what the Jews do, even to this day, Vad judarna gör än idag. how many of you believe the Lord is the same yesterday, today, and forever? Hur många tror att Herren är densamma igår, idag och till evig tid? If he fulfilled the spring feast to the very day of his first coming, he'll fulfill the fall feast to the day of his second coming. Om han har fullföljt allting när han kom första gången, så kommer han väl göra det när han kommer återigen. Very important. Mycket viktigt. Many Christians try to understand the book of Revelation, Många försöker att förstå Uppenbarelseboken.
But they don't understand the fall feast. Men de förstår inte hösthögtiderna. But events will happen on those very days. Att det är viktiga skeenden som händer just på de här dagarna. Now we don't set dates. I don't know what year. Vi sätter inte datum, så jag vet inte vilket år. But they will happen on those days and in order. Men det kommer att ske på högtiderna i den här ordningen. You can't have the Holy Spirit poured out until he rises from the dead. Man kan inte, den heliga ande kunde inte utgjutas förrän han hade uppstått från de döda. He won't rise from the dead until he's buried. Han kan inte uppstå från de döda förrän han har begravts. And he won't get buried until he dies. Han kan inte begravas förrän han är död. Okay, well the fall feast, the Feast of Trumpets will be fulfilled first. Så att de här hösthögtiderna kommer att uppfyllas först. Then Yom Kippur will be fulfilled on Yom Kippur. Och Yom Kippur kommer att, försoningsdagen kommer att uppfyllas på försoningsdagen. And the Feast of Tabernacles will be fulfilled on the Feast of Och Tabernacles. lövhyddohögtiden, samma sak, uppfylld på lövhyddohögtiden. In order. I rätt ordning. So if the Christians want to know Revelation, they have to understand what those events speak Så of. vill du förstå uppenbarelseboken, så är det viktigt att du förstår Herrens högtider och vad de betyder. So when the events happen on those days, they'll be able to make the connection. Så att när olika saker sker på de här dagarna, så kan vi koppla det samman och få en hel bild. And to show you how detailed God is, we're going to look at the spring feast now. För att visa hur detaljerad Gud är, så ska vi titta på vårhögtiden nu, Spring Feast. Here I show several ladies and their kids cleaning their house, getting ready for the Feast of Unleavened Bread. Här ser vi man gör sig redo för den osyrade brödets högtid och tvättar och städar i hemmet. This is where the idea of spring cleaning came from. Och här fick vi vårstädningen ifrån egentligen. Having to get all the unleavened bread out of the house. Här ser de till att få bort allt syrat bröd, allt jäst. And what the Jews have done for every year, and they still do today, is this. Och det judar har gjort i väldigt många år och fortfarande gör idag. What is called bedikat chametz. Det man kallar för bedikat chametz. Which means to get all the leaven out of the house. Det betyder att man ska få ut all surdeg ur sitt hem. And they will use 4 tools. De använder 4 redskap. Here you see the father and his little daughter here. Här ser vi en far och hans lilla dotter. And you have a candle. Vi har ett ljus. You have a feather. En fjäder. A wooden spoon. En träslev. And a linen cloth. Och en linhandduk. What would happen, they would get the house cleaned of all the leaven. Så det som händer är att man rensar huset på all jäst, all surdeg. The commandment was to teach Passover to your children. Och befallningen var att man skulle lära ut den här högtiden till sina barn. So they would always get the kids involved with the feast. Så att man har med barnen i högtiden. So after the house was clean, mom would hide a little crumb of leaven, let's say, in an area of the house. När man sedan hade städat huset, så gömmer man en liten bit jäst eller bröd någonstans i huset. The father would have the candle. Och pappan tar ljuset, stearinljuset. One of the kids would hold the wooden spoon. Och någon av barnen tar träsleven. One would hold the feather. Någon håller fjädern. One would have the linen Och cloth. någon har den här linduken. And they go searching Och for så the går man och leaven. letar efter det här gömda brödet då. They did not have electricity back then. Och då hade man ju inte elektricitet. When they would find the leaven, När man hittade surdegen, the kids would go, there it is, there så it ropar is. barnen, där är det, där är det. And the first thing father would say is, don't touch it. Och det första pappan säger är, rör det inte. The father would take the feather. Fadern tar sen fjädern. They still do this De today. gör det fortfarande idag. They would sweep the leaven onto the wooden Och så spoon. sopar man liksom upp surdegen på träsleven. Then they would take the wooden spoon, the leaven, and the feather and put them together and wrap them in a linen Så tar man cloth. träsleven, fjädern och så lindar man det i den här linduken. Then they take it outside, Så tar man ut det på utsidan av huset. and there's a big community burn pile where everyone in the community is putting the pile of leaven in this Och pile. sen har man en stor brasa som där grannarna kommer tillsammans och slänger det här i brasan. And so that's called the bir chametz. Och det kallas för bedikat chametz. The bir chametz Nej, is förlåt the mig. burning of the leaven. Nej, bir chametz. Och det är när man bränner surdegen. And then all the community comes and puts it in the burn pile. Och hela samhället kommer tillsammans då, eller området där man bor. So what are we seeing here? Så vad ser vi här?
Leaven speaks of sin. Att surdegen talar om synd. And the first thing the father says is, don't touch Och it. det första pappan säger är, rör det inte. The feather, the Holy Spirit, Fjädern, den heliga ande, sweeping the sin onto the cross, the tar wooden synden och spoon. lägger den på korset, det här träsleven. Then it's wrapped in linen like Messiah Och was. sen så lindas det i linduken här, precis som Messias. Taken outside of the camp to Och be the utanför offering. lägret för att offras. They do this every Det year. här gör de varje år. So the candle Och så ljuset in Psalms 119, 105. i Psaltaren 119, 105. Your word is a lamp to my feet and a light to my path. Ditt ord är mina fötters lykta och ett ljus på min stig. Psalms 91:4. Psaltaren 91 och 4. The feather, Med sina fjädrar he will cover you with his feathers. ska han övertäcka dig. And under his wings you shall Och trust. under hans vingar ska du finna tillflykt. The wooden spoon, Hans trofasthet. Deuteronomy 21:22. Nu ska vi se, förlåt mig. Femte Mosebok 21, 22 och 23. Refers to his death on the tree. Den refererar till döden på korset. The leaven, Surdegen 2 Corinthians 5:21. hittar vi i andra Korinthierbrevet 5 och 21. He hath made him to be sin for us, Den som inte visste av synd, who knew no sin. honom har Gud The linen cloth, i vårt ställe gjort till synd. Mark 15:46. Linnetyget har vi i Markus 15 och 46. He brought a linen cloth and took him down, Josef köpte då ett linnetyg, tog ner honom wrapped him in the linen och and laid him in svepte the honom i tomb. linnetyget. Taken outside, Och la honom i en grav och tog honom utanför staden. Hebrews 13:13. Hebreerbrevet 13 och 13. Let us go therefore to him without the camp, bearing his reproach. Låt oss därför gå ut till honom utanför lägret och bära hans smärlek. Now let me ask you something. Låt mig fråga dig så här. Do you remember the story of Yeshua turning over all the tables of the money Kommer ni changers? ihåg hur Jeshua vände på borden, köpmännen där i templet? What month did that happen in? August, December, Vilken månad tror ni det hände July? i? Augusti, juli, september? Do you have any idea? Någon som har någon tanke kring det? I'm going to tell you and you will never forget this again. Jag ska berätta det här och hoppas ni aldrig glömmer det igen. Look at this. Titta på det här. Now the Passover of the Jews was at hand. Judarnas påsk närmade sig Jesus went up to Jerusalem, och Jesus gick upp till Jerusalem. found in the temple those who were selling oxen, sheep, and Han droves, fann i templet de som sålde oxar, får och duvor. and the money changers doing Och business. sådana som satt där och växlade pengar. When he made a whip of cords, he drove them all out of the Då temple. gjorde han en piska av rep och drev ut allesammans ur templet. So what was he doing? Så vad var det han gjorde? Helping his father get the leaven out of the Han house hjälpte sin far att rensa huset ifrån surdeg for the feast of unleavened bread. inför den osyrade brödets högtid. He was helping his father get the leaven out of his Han house. hjälpte pappa att bli kvitt surdegen. That's why it happened at Och det Passover. var därför det hände på påsken. Now, concerning, like at a Passover Seder, Vid en sedermåltid, en påsksedermåltid, in Exodus i 12:12, Andra Mosebok 12 och 12, it says, God says, I will pass through the land of Egypt this night. så står det att över Egyptens alla gudar ska jag hålla... Nej, And står det? Ja, ska jag hålla dom. and will smite all the firstborn in the land of Egypt. Ska vi se. I'm doing verse 1. Okay. I mean the Yes. chapter 12, the half. Let's Okay. just do the second half. Yeah. The second half of this, God says, against all the gods of Egypt I will execute Och judgment. över Egyptens alla gudar skulle jag hålla dom. People don't realize every one of the plagues was against one of the gods of Egypt. Vad folk kanske inte har sett är att varenda en av de här plågorna var en plåga mot en av Egyptens gudar. I'll show you how. Jag ska visa varför. Happy was the god of the Nile. Hapi, Nilens gud. And so what do we have? The Nile turns to blood, Och vi ser här att Nilen förvandlas till blod. signifying the death of this god. Och det betyder slutet för den här guden. Then there comes the plague of frogs. Sen har vi ju grodgudinnan, You have the frog goddess Heket. Heket, She was associated with fertility and the resurrection.
som har en koppling till fertilitet och återuppståndelse. And so God brings a plague of frogs. Så Gud kommer med en dom över grodplågan då. Then you have the next plague, Sen har vi nästa pest, det där jag letar efter. which is against the god called Geb. Plåga. Ja, och förlåt, one more time. Okay, the next plague was against the god called Geb. Ja, nästa plåga kom emot guden Geb. Geb was the god of the earth. Och det var jordguden. They said the earthquakes were signs of his laughing. Man sa det att när jordbävningar kom så var det han som skrattade. So if Geb was the earth, he turns the dust into lice. Så att om Geb var liksom jordguden så var det han som liksom fick jorden att bli till löss. The next god was called Shu. Nästa gud hette Shu. Shu was the god of the wind and the atmosphere, Han var gud över vinden och atmosfären. holding the sky off the earth, Som höll liksom skyn borta ifrån jorden. allowing life to flourish with his breath of life. Så att livet då kunde tillåtas att blomstra med hans andetag. So God brings a plague of insects Så Gud kommer med en insektsplåga. and said, "Stop this." Stoppa det här. Then you have the god Apis. Sen har vi Apis. The bull was claimed to be a god incarnate. Tjuren som påstods vara en gud inkarnerad. So what does God do? He brings a plague on all the cattle and the livestock. Så vad gör Gud då? Han kommer med en plåga som drabbar all boskap i området. Then you have the god Heka, Sen har vi guden Heka, which was the god of magic and medicine. som var gud över magi och medicin. He would carry the tools of the healer. Och han hade någon slags helares verktyg med sig. So God brings a plague of boils Så Gud kommer med böldplågan and says, "Heal this." och säger, hela det här om du kan. Now get a look at this next one. This next one is called Nut. Och nästa gud vet jag inte hur man kör på svenska, men Nutt. Nut was the god of the firmament, Ja, han var gud över himlavalvet, who was to protect man from the heavens. som skulle skydda människan från himlarna. So God brings a plague of hailstones. Så Gud kommer med hagel. Then you have the god Min. Och sen har vi guden Min, Min was the god of som vegetation. var gud över vegetationen. The springtime harvest was dedicated to Så Min. vårskörden hade tillägnats guden Min. So God brings a plague of locusts. Så Gud kommer med gräshoppsplågan. Then you have the god Ra. Sen har vi guden Ra, He was the sun god who brought life. solguden som bringade liv. So what does God do? He brings a plague of darkness. Så vad gör Gud? Han kommer med mörkret. Then you have Amun-Ra, Och sen har vi Amon-Ra, who was believed to be the creator of mankind, som troddes vara mänsklighetens skapare. represented by the ram or the lamb. Och han representerades utav ett lamm eller en So here you have the death of the firstborn. och här har vi den förstfödde som dör. Now here's what most Christians don't know. Här är vad de flesta kristna inte har sett. The killing of the lamb was a direct challenge to their God Så att döda ett lamm var en direkt utmaning till deras Gud. and a desecration of their Och ett religion. vanhelgande av deras religion. How many of you like summer barbecues? Hur många tycker om en sommarbarbecue? You like the smell of the barbecue. Visst tycker man om liksom lukten av grillning? God told the Israelis to take a lamb, which was one of the Egyptian gods, Så Gud han bad dem att ta ett lamm som var en egyptisk gud. and barbecue it at night where they can smell them burning their God. Och grilla det på kvällen när de kunde liksom känna lukten av att de grillade deras Gud. And then to take their blood and put it on the outside of their door so they'll know who killed their God. Och sen så tog de blodet och strök på dörrposterna för att demonstrera vem det var som har dödat deras Gud. And they had to barbecue it whole so it couldn't be passed off as something else. Och de fick order om att grilla den här hel så att det inte kunde förväxlas med någonting annat. So God was saying that they were to tell them the paganism stops at my door. Så att vad Gud ville säga var att den här hedendomen stannar här vid min dörr. Now the Passover is on Nisan 14. Påsken faller ungefär vid Nisan den 14. In most of our minds, we don't catch the meaning of that. Och många av oss förstår inte riktigt varför.
The biblical calendar starts with the new moon, and the full moon is the middle of the month. Den bibliska kalendern börjar vid nymånen och fullmånen kommer, when this come? Is the middle of the month. I mitten av månaden. Because it's based on the lunar cycle. Eftersom den är byggd på sol och månen. Okay, well, Passover, unleavened bread, is Nisan 14:15, so it's always at the full moon. Så påsken infaller alltid vid en fullmåne. And they believed Amun-Ra was at the lamb, their lamb god was at the apex of his power at a full moon. Då trodde man, egyptierna trodde att deras mångud, han hade liksom det, han var på toppen av sin kraft just vid det här tillfället. Då var han som starkast. And so God says, I have the true lamb of God, you don't. Och då säger Gud att jag har det sanna Guds lamm, ni har det inte. And here, if you'll notice, is the Aries, which is the lamb god. Och här ser vi lammguden visas på stjärnhimlen. Now, Aries. Exodus 12, 3-6. Andra Mosebok 12, 3-6. Speak to all the congregation of Israel Säg till hela Israels menighet. and say, on the 10th day of this 10:e month, dagen i denna månad they shall take to them every man a lamb, ska varje familjefar ta till sig ett lamm, according to the house of their fathers, så att varje hushåll får ett lamm. a lamb for a house. För ett lamm. And if the house is too small Men om hushållet är för litet to eat a whole lamb, för ett lamm, let him and his neighbor next to his house take it according to the number. ska familjefadern och hans närmaste granne ta ett lamm tillsammans efter antalet personer. It was 10 people to one lamb is what the ratio Det var was. 10 personer på varje lamm. And the lamb was to be without blemish. Varje lamm skulle vara det skulle vara helt felfritt. And they were to keep it until the 14th day of the first month. Och det här lammet skulle man ha i förvaring till den 14:e. So månaden. they would pick the lamb on the 10th. Så att man valde ut lammet den 10:e. And it would die on the 14th. Och det dog den 14:e. That's 4 days. 4 dagar. Do you know from Adam to Messiah was 4,000 years or 4 days? Visste du att från Adam till Messias så var det exakt 4000 år? So the lamb was held for 4 days. Så lammet hölls i förvaring under 4 dagar. Or 4,000 years. Eller 4000 år. And then God commanded the whole assembly of the congregation of Israel to kill it in the evening. Och Gud befallde hela Israels menighet att döda lammet på kvällen. So the Jews were commanded to kill the Passover Så lamb. att judarna blev befallda att slakta påskalammet. Det var en befallning. So thank God it wasn't given to the Gentiles as their responsibility. Tack gode Gud att det inte gavs till hedningarna som vårat ansvar. They were just doing what they were told. De gjorde bara det de var tillsagda att göra, befallda att göra. Now let's look at John 12, 1 and 2. Låt oss titta på Johannes 12, 1 och 2. 6 days before the Passover, Nästa dag, nu ska vi se, 6 dagar före påsk, Jesus came to Bethany, kom Jesus till Betania, where Lazarus där Lazarus was, bodde. who had died, whom he raised from the dead. Han som Jesus hade uppväckt från de döda. Then they made a supper for him. De ordnade där en festmåltid för honom. Okay, if Passover is on the 14th, Om påsken är den 14:e, and this happened 6 days och before, det här hände alltså 6 dagar innan påsk. this is the 8th going into the 9th. Då vet vi att vi var inne på den 8:e på väg in i 9:e Nisan. Now let's look at verse 12 and 13. Låt oss titta på vers 12 och 13. On the next day, Nästa dag when they heard that Jesus was coming to Jerusalem, hade folk i stora skaror kommit till högtiden. a great crowd who had come to the feast took branches of palm trees När de fick höra att Jesus var på väg in i Jerusalem tog de palmblad och gick ut för att möta honom. and went out to meet him. And they cried, Hosanna, blessed is he who comes in the name of the Lord, the King of Och Israel. de ropade, Hosianna, välsignad är han som kommer i Herrens namn, han som är Israels konung. So if it was the 8th going into the 9th, and this is the next day, it's now the 9th going into the 10th. Så om det var den 8:e på väg in till den 9:e så är det nu den här dagen den 9:e på väg in i 10:e. And on the 10th is the same day the high priest is bringing all the Passover lambs into the temple. Den 10:e den här månaden är exakt samma dag som de överste prästerna samlar
lammen. So at the same time, all the lambs are being led in the temple, the Lamb of God is being led into the Så vid temple. precis samma tidpunkt som prästerna ledde lammen in i templet för att slaktas, så kom Jesus in i Jerusalem. And when they're crying, Hosanna, blessed is he who comes in the name of the Lord, Och när de ropar Hosianna, välsignad är han som kommer i Herrens namn, they were already singing that anyway to the other lambs that were being brought in. så sjöng de det ändå samtidigt som de andra lammen kom in. The problem was there was one group singing them to Yeshua as he's coming. Problemet var bara att det fanns en grupp som sjöng det här till Jeshua när han var på väg in. They had one lamb that was for the nation that would be led by the high priest in front of all the other lambs. Det fanns ett lamm som var till för nationerna som skulle ledas framför de andra lammen. The Psalms was their hymn book. Och Psaltarna var ju deras sångbok. And this comes from Psalms Så 118. att det här kommer ifrån Psaltaren 1 och 18. It says, "This is the day which the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Detta är den dag som Herren har gjort. Låt oss jubla på den och vara glada. Save now, I beseech you, O Lord. O Lord, I beseech you, cause us to prosper now. Och Herre, fräls oss, och Herre, låt allt lyckas väl. Blessed is he coming in the name of the Lord. Välsignad vare han som kommer i Herrens namn. We have blessed you out of the house of the Lord." Vi välsignar er från Herrens hus. Psaltaren 118, 24-26. So they were already singing this when all the lambs were coming in through the northern gate. Så man sjunger alltså redan det här när lammen var på väg in genom norra porten. Here's the northern, here it faced east. Här ser Here's vi norra porten. Here'd be north. Har vi norra porten. You have the pools of Bethesda. Och har vi Betsaida. The sheep gate was right over Och here. här har vi området där lammen kommer in. So here's where all the sheep were coming in and they were singing. Så här kommer alltså alla lamm in i portarna. But Yeshua's coming across this bridge from the Mount of Olives coming in here and they're all singing it to him, a lot of others Men over Jeshua here. kommer från andra sidan här från Oljeberget. Och alla sjunger där till honom. In John 5, 1 and 2 it says, I Johannes 5, 1-2. there was a feast of the Jews Därefter inföll en av judarnas högtider. and Jesus went up to Och Jerusalem. Jesus gick upp till Jerusalem. Now there is at Jerusalem by the sheep market Vid fårporten i Jerusalem finns en damm. a pool En damm which is called in the Hebrew tongue Bethesda, having 5 porches. som på hebreiska heter Betesda. Okay, so that's not a very good picture. But the temple priests are all upset because they're coming in this way and Yeshua's coming in this way and Så they're gathering here. tempelprästerna är inte glada därför att lammen kommer in från ena sidan och Messias från andra. So what do we see here? The same day the Passover lambs are brought to the temple, so is Yeshua. Så vi ser här att precis samma dag som lammen kommer in i templet så kommer Jeshua in i templet. So now it's the 10th going into the 11th. Nu är det alltså den 10:e på väg in i 11:e. And the inspection of the lamb begins. Och nu ska man börja att syna lammen. The lambs had to be inspected to make sure there was no För att blemish. lammen var ju tvungna att synas för att se till att de var felfria. Josephus recorded that there were 2.5 million Jews in Jerusalem for the feast. En historiker som heter Josefus, han har skrivit ner att det var 2.5 million people. 2,5 miljoner människor som kom till Jerusalem under den här högtiden. With 10 people to a lamb, Och om det var 10 personer på varje lamm, they killed 250,000 lambs in one day. så dog 250,000 lamm på en enda dag. That's a lot of blood. Det är mycket blod. But look at Matthew 26:59. Låt oss se på Matteus 26, 59 och 60. The same time they're inspecting all the lambs to make Precis. sure there's no blemish, Samtidigt som man inspekterar lammen för att se till att de är felfria, they're inspecting Yeshua, the Lamb of God. så synar man Jeshua, Guds lamm. Now the chief priests, the elders, and all the council sought false witnesses against Jesus to put him to death, but found none. Översteprästerna och hela stora rådet sökte nu skaffa fram något falskt vittnesbörd mot Jesus för att kunna döma honom till döden. Yet though many false witnesses came, they found none. Men de fann inget, trots att många falska vittnen trädde fram. In Luke 23, 13 through 15. I Lukas 23, 13-15.
And Pilate, we had called together the chief priests and the rulers and the people. Pilatus kallade samman översteprästerna och rådsmedlemmarna och folket. Said to them, you brought this man to me as one that perverts the people. Och sa det till dem, ni har fört den här mannen till mig och sagt att han uppviglar folket. And behold, I having examined him before you and have found no fault in this man. Jag har nu förhört honom i er närvaro men inte funnit honom skyldig till det som ni anklagar honom för. Touching those things whereof you accuse him. Det som ni anklagar honom för. No, nor yet Herod, for I sent you to him. Inte heller Herodes har funnit honom skyldig. So no one could, even the good thief on the cross said he has done nothing wrong. Så till och med mördaren på korset, tjuven på korset, sa att han har inte gjort någonting fel. And so then what happens? Vad hände sen? Before this, Innan det här, let me go this way. om vi går tillbaks lite. In Matthew 26:30, I Matteus 26 och 30 it said when they had sung a hymn, they went out to the Mount of så står det Olives. att när de hade sjungit lovsången gick de ut till Oljeberget. Do you know I can tell you the words to the song that they sang that night? Vet du om att jag kan berätta orden till den sången som de sjöng den kvällen? It's in your Bible. Det är i din bibel. They would sing the Hallel, which is Psalms 113 through Psalms 118. Man sjöng Psaltaren 113 till 118. And so what were the very words of the songs that they were singing right before he was betrayed and rejected? Vilka var orden till sången som de sjöng innan han förråddes? Psalms 118, verse 14. Psaltaren 118 och 14. The Lord is my strength and my song, Herren är min starkhet och min lovsång. and he has become my Yeshua. Och han blev min Jeshua, min frälsning. Verse 22, the stone which the builders rejected is become the headstone of the corner. Vers 22. Den sten som byggarbetarna kastade bort har blivit en hörnsten. And so, I don't know if you realize this, but he was crucified the third hour of the day, Jag vet inte om ni har tänkt på det här, men han korsfästes den 3:e timman på dagen, which is 9 in the morning, som är klockan 9 på morgonen. the time of the morning sacrifice. Precis under morgonens offer. So at the very moment the high priest is binding the Passover lamb to the horns of the Så altar, precis samtidigt som prästerna binder lammet, påskalammet till altaret, they're binding Yeshua to the cross. så binder man Jeshua till korset. And they're singing the Hallel, Psalms Och 118, man sjunger 118 och 18. which ends, bind the sacrifice with cords, even to the horns of the altar. Som slutar med att man ska binda offret. So here at 9 in the morning, Så här klockan 9 på morgonen you have a 2 million member choir så filling all har of vi en kör Jerusalem. på 2 miljoner över hela Jerusalem. Yeshua is hearing them sing, bind the sacrifice with cords to the horns of the altar at the very moment they're binding him. Ja, och Jeshua hör hur man sjunger om att man ska binda offerlammet precis samtidigt som han blir bunden till korset. And then at 3 in the afternoon is the very moment that he died, Och klockan 3 på eftermiddagen är det ögonblick som han dör. which is the time of the evening sacrifice. Och det är precis exakt samma tid som kvällsoffret. So at the very moment the high priest slew the Passover Så lamb, samtidigt som den högste översteprästen offrar lammet, that's when Yeshua died. dör Jeshua. Now also in Psalm 118, I Psaltaren 118 is Yeshua not at the right hand of the Father? sitter inte Jeshua vid Faderns högra sida. Listen to what they're singing while he's lifted up on the cross. Lyssna till vad de sjunger medan de lyfter upp Messias på korset. They were singing Psalms 118 Man sjunger ur Psaltaren 118, and verse 16, 118 och 16. the right hand of the Lord is lifted up. Och där sjunger man att Herrens högra hand upphöjer. The right hand of the Lord is doing valiantly. Herrens högra hand gör mäktiga ting. I mean, this is incredible when you look at the very words they were singing. Det är fantastiskt när man hör och tänker på vilka ord de sjöng. If there were 250,000 lambs killed, Om det var 250 000 lamm som man dödade vid den här högtiden. if they had as little as 1 quart of blood in a lamb, you're looking at 62,500 gallons of blood. Om vi räknar med att varje lamm hade ungefär 1 liter blod så pratar vi om 250 000 liter blod.
which is equivalent to over 1,155 gallon barrels of blood. Ja, och det är 155 000 såna här stora behållare med blodfat. So where's all that blood going? Så vart tar det här blodet vägen? The priest would be swimming in blood. Prästerna skulle ju ha simmat i blod. The blood would run south down into the valley of blood. Blodet det flödade söderut mot Enox, heter det. Blodsdalen, förlåt. So the temple faces east. So here's the Mount of Olives. Vi har templet mot öster och Oljeberget. North, west, here's south. Väst och söder. If you've been to Israel, you know south is all downhill. Om ni har varit i Israel så vet ni att det sluttar på södern. The south end had what was called the dung gate. Och Refuse gate. det fanns liksom ett flyktingväg till söder. Under the temple mount, they had cisterns holding like 10,000 gallons of water. Så under tempelberget så hade man cisterner som höll tusentals liter med vatten. And what they would do, they would release that water, and all that water would carry all that blood together down into the valley of blood. Så det man gjorde i det här ögonblicket var att man släppte på vattnet så att det kunde tillsammans med blodet flöda ut ifrån templet och ner i dalen. Here's a picture. Those of you who have been to Israel, to the western wall, have seen this. Ni som har varit i Israel kanske har sett det här i västra muren. These were the big stones from the top that were thrown down in 70 AD. Det här är de här stora stenarna som kastades ner i 70 efter Kristus. And you'll notice the road is collapsed. Om ni tittar noga så ser ni att vägen har kollapsat. Because it wasn't solid. That underneath it was the conduit that would Och flow det har att down. göra med de här cisternerna under som inte är stabila längre. So here we see the Kidron Valley. Så här ser vi Kidronsdalen, säger man så? The Tyropian Valley. Och Tyropiens dal. And here's the Hinnom Valley. Och Hennadalen. Now, think about this for a minute. Tänk på det ett ögonblick. You would have a gigantic river of blood and water. Det skulle vara en flod av blod och vatten. Flowing from the right side of the temple liksom that could be seen and flowing into the valley of blood. Ja, och det här borde man kunna ha sett när den rann ner i blodsdalen. So at the very moment the blood and water was flowing from the sun's Så precis side, i samma ögonblick när Guds sons blod a river of blood and water could be seen flowing from the Father's right så side. flödade en flod av vatten och blod ifrån Faderns högra sida. In Judaism, Inom judendomen they have what's called Korea, så har man man kallar för keria, which is a morning ritual. som en morgonritual. Like when Jacob thought his son Joseph died, he ripped his garment. Så att när Jakob trodde att hans son var död så slet han itu sina kläder. Revealing a broken heart, exposing the broken heart over the death of his son. För att visa det brustna hjärtat över sin sons död. So what do we see? The father rends the veil from top to bottom, grieving the death of his son. När förlåten i templet rivs så ser vi hur fadern, hans brustna hjärta, när förlåten rivs. So that's another meaning of the rent veil, rent from top to bottom. It was the father mourning the death of his son. Där har vi ytterligare en förebild i vad som händer när förlåten rämnar. Can you see the details? Ser ni detaljerna? And so, believe me, if Christ is the same yesterday, today and forever, Så att om Jesus är densamma igår, idag och till evig tid, and with such detail he fulfilled the spring feast not only to the day but to the very hour, och han uppfyllde vårhögtiderna här under sin död så detaljerat, he will fulfill this fall feast to the day. så kommer han att uppfylla hösthögtiden på samma sätt. So I urge believers to return to their Hebrew roots and begin to understand the concept of the fall feast so they'll know what's coming. Så att jag vill uppmuntra dig som troende att studera de hebreiska rötterna så att du kan veta vad som kommer. Which is why we have the DVDs on the spring feast and the fall feast. Och det är därför vi har undervisning om vårhögtiderna och hösthögtiderna. Thank you. Tack. Då
Då öppnar vi upp för lite frågor här igen. Du menar alltså att Herrens andra tillkommelse kommer att infalla på en högtid? Let me give you a quick summary. Låt mig summera lite. The Feast of Trumpets, which is the next feast to be fulfilled. Basunhögtiden som är nästa högtid att uppfyllas. Do you hear anything about trumpets in the book of Revelation? Läser någonting om basuner i Uppenbarelseboken? Hallå? Okay. I believe some year, Jag tror att något år. and I'm not going to say what year, I don't Jag tänker know. inte säga vilket år, jag vet inte. But the tribulation will begin on the Feast of Trumpets Men some year. Uppenbarelseboken kommer att inledas under basunhögtiden, något av dessa år. And when you know what happens on the Feast of Trumpets, and you know the biblical calendar, you're on the biblical calendar, you go, oh, this is it. Så när du Because vet it's on vad the som right day. inträffar på basunhögtiden, du har lärt dig Herrens högtider och Herrens kalender, då vet du också, får du en liten upplevelse om vad som kommer hända. And then some year after that, it may not be the same year. Och någon gång efter det behöver inte vara exakt samma år, The next feast is the Feast of Yom Kippur, så är nästa högtid försoningshögtiden. which is Israel's Day of Atonement. Och det är Israels försoningsdag, speciella dag för försoning. So some year on Yom Kippur, Så att någon gång under Yom Kippur, alltså under försoningshögtiden, the blinders will be removed and Israel will realize Yeshua is their så Messiah. kommer Israels täckelse att försvinna och de kommer upptäcka att Jeshua är Messias. And then on the Feast of Tabernacles, Och sen under lövhyddohögtiden, Sekot, Yeshua will tabernacle among men for the 1,000-year reign. så kommer Jeshua att tabernakla med människor för 1000 år, under 1000 år. Remember Yeshua said, Kommer ni ihåg att Jeshua sa, you will not see me again ni kommer inte se mig igen, until you say, blessed is he who comes in the name of the Lord. förrän ni säger, välsignad vare han som kommer i Herrens namn. So Yeshua is not coming back until the Jews acknowledge Så att their Jeshua offense. kommer inte tillbaka förrän Israels folk uppmärksammar det här. Okay, När kommer vi Okej. att vara med I'll Herren? address that. Före, mitten eller efter vedermödan? Okay, a lot of people want to know if you're referring to what's called the rapture, Många tänker på uppryckandet. is it in the beginning, the middle, pre-wrath, or the end? Är det början, mitten eller slutet? I don't know. Jag vet inte. Jag har ingen aning. But Men here's what I do believe. här är vad jag tror. I do believe it will happen on the Feast of Jag Trumpets. tror att det kommer att hända på basunhögtiden. Some year. Något år. I can Något år. guarantee it. It'll happen Jag on kan the Feast of garantera att det händer Trumpets. på basunhögtiden. And I go through all the reasons why on the DVD, why it will happen on the Feast of Jag Trumpets. går igenom alla anledningar varför just på den här undervisningen om basunhögtiden. In Judaism, through thousands of years, Feast of Trumpets is known as the day of the awakening blast. Inom judendomen så är just den här högtiden känd som uppvaknandets stöt. On the Feast of Trumpets, the Jews blow the shofar 100 times. Under basunhögtiden så blåser man i shofar 100 gånger. The 100th blast Den 100:e gången is known as the last trump. det kallas för den sista shofaren, eller sista trumpetstöten. When they say at the last trump, Så att när man talar om den sista trumpetstöten they're telling you it's the Feast of Trumpets. så talar man om basunhögtiden. There's all kinds of scriptures that Det finns alla that show möjliga this. bibelord som visar det här. Zephaniah, Sefania it's incredible when you, är fantastiskt. yeah, it's specifically says Yom Teruah, Där det till och med står skrivet Yom Teruah, which means the Feast of Trumpets. som betyder basunhögtiden. Let me go there real quick for you. 1 verse 14, 1 och 14. it says this, the great day of the Lord is near, Herrens stora dag är nära. it is near, Ja, nära. it hasteth Och greatly. den kommer med hast. When he says it 3 times, that means like it's here. Och när han säger det 3 gånger så betyder det här. Even the voice of the day of the Lord, Och även hör det Herrens dag. the mighty man will cry bitterly. Då ropar hjältarna i ångest. That day is a day of En wrath, vredens dag är den dagen. a day of trouble and En distress, dag av ångest och nöd. a day of wasteness and En desolation, dag av ödeläggelse och förödelse. a day of darkness and En gloominess, dag av mörker och dimma. a day of clouds and thick En darkness, dag av moln och dis.
A day of the trumpet. En dag då ljud av horn. And alarm against the fenced cities. Och härskrig höjs mot de against befästa the high städerna towers. och de höga Now, murtornen. doesn't that sound like the tribulation, the great Låter day inte det of the Lord, and som all this vedermödan, happening? mörker och dimma, moln och dis, ångest och nöd? And where it says, let me look at something real quick here. In verse 16, where it says it's a day of the shofar, or the day of the trumpet Och and i the vers alarm. 16 där det står att det är en dag av ljud av horn. The word day is yom. Dag där är jom. Trumpet is the shofar. Och horn är ju shofar. And alarm is teruah. Och ljudet är teruah. So it's telling you it is yom teruah. Så att det står klart och tydligt Yom The Teruah. day of the blowing of the shofar. Basunhögtiden. Now watch what happens in Zephaniah 2. Ser ni vad som händer i Sefania 2? Here God is saying he's prophesying about how when the day of the Lord is near, it is near. Här profeterar han att Herrens dag är nära, Herrens dag är nära. When I grew up in Kansas, we had tornadoes. När jag växte upp i Kansas så hade vi tornados. And I'd like to go out and look for them. Och jag tyckte det var kul att gå ut och se på dem. But when it was near, that's when we'd run into the basement. Men när det kom riktigt nära, det var då vi sprang ner i våra gömställen. So when God is saying it's near, it means it's like here. Så att när Herren säger att det är här, då betyder det att då är det nära. And then in Zephaniah 2, he says, here's what you need to do before it comes. Och här berättar han i Sefania 2 vad vi ska göra innan det här sker. And look how many times it says before. Och lyssna nu till hur många gånger det här står före. Zephaniah 2:2. 2:2. Before the decree bring forth. Innan ännu beslutet genomförs. Before the day passes the chaff. Som agnar far den dagen. Before the fierce anger of the Lord come upon you. Innan Herrens vredesglöd kommer över er. Before the day of the Lord's anger come upon you. Ja, innan Herrens dag kommer över er. Here's what you're supposed to do. Så det här ska ni göra. So in other words, you see the tribulations coming, it's at the door. Instead of running in the basement, this is what you do. Man ser liksom att vedermödan är på väg och här säger Herren vad vi ska göra innan. Seek the Lord, all you meek of the earth. Sök Herren, alla ni ödmjuka i landet. Which have wrought his judgment. Ni som gör vad han befaller. Seek righteousness. Sök rättfärdighet. Seek meekness. Sök ödmjukhet. It may be you'll be hid in the day of the Lord's anger. Blir ni beskyddade på Herrens vredens dag. Who wants to be hid in the day of the Lord's anger? Vem vill bli beskyddad på Herrens vredes dag? But look at what he says next. Lyssna ni till vad han säger i nästa vers. He says the tribulation's coming. Han säger att vederbörande kommer. Before it comes, be seeking the Lord. Men innan den kommer, sök Herren. And then he gives a sign of what will happen just before the tribulation Sen comes. ger han ett tecken på vad som ska hända precis innan vedermödan faller in. In verse 4, he says this is one of the first signs that tells you it's near, it's at the door. I vers 4 så säger han att det här ska hända precis innan. The Gaza Strip will be forsaken. Gaza skall bli övergivet. And Israel evacuated the Gaza Strip. Israel evakuerade Gazaremsan. Just a few years ago. Bara några år sedan. And they evacuated it. Och man övergav det. On the 9th of Av. På den 9:e av. The same day they rejected the land 3,500 years ago. Samma dag som man rejected the land. Yeah, they rejected the spies, the 10 spies. Ja, precis. Samma domens dag när de här spionerna kom med den här dåliga rapporten ifrån Kanans land. They rejected it again. Så händer det här igen, så har man förkastat landet. And Gaza belonged to the tribe of Judah, Yeshua's tribe. Och Gaza tillhör ju Judas stam. So unless you knew the biblical calendar, you didn't know they evacuated it on the 9th of Av. Så att om man inte känner till Herrens kalender så visste man inte att det här skedde på en sådan dag. When the Lebanon war took place, när kriget i Libanon skedde, when all the missiles were flying from the Lebanon border into Israel, när de här missilerna regnade över Israel, fell on a very significant day. Så föll de på en väldigt speciell dag. On the biblical calendar. På Herrens kalender. There are 4 in Zechariah 8:19. I Sakaria 8:19 gives you these 4 days. Så får man de här 4 dagarna. Thus saith the Lord of hosts. Så säger Herren Sebot. The fast of the 4th month. Fastedagarna i 4:e. The fast of the 5th. 5:e. The fast of the 7th.
7:e the fast of the 10th, och 10:e will be to the house of Judah joy and gladness, månaden skall för Judahus bli till fröjd och glädje, and cheerful feast. ja, till glada högtider. Therefore love truth and Och peace. sanning och frid ska ni älska. Those 4 days have been horrible days for the Jews. De här 4 dagarna har varit fruktansvärda dagar för det judiska folket. And God says he's going to turn them into joyful Men feasts. Gud säger att han ska vända de här dagarna in till glädje. This is a prophecy. Det här är profetian. But how will Christians know when they're fulfilled if they don't know where they fall on the biblical Men hur ska calendar? kristna veta när det här uppfylls om vi inte känner till den bibliska kalendern? All these feasts have to do with what happened with Israel Så att at the very beginning. alla de här högtiderna har att göra med något som har hänt Israel i början. And so there were consequences. Och dess konsekvenser. Remember I told you with the same day, the 9th of Av, the spies rejected the land. That's when the temple was destroyed. Om ni kommer ihåg Twice. igår så berättade jag att samma dag som spejarna kom med en dålig rapport, den 9:e av, så förstördes templet. It was on the 17th of Tammuz they worshipped the golden calf. Det var den 17 Tammuz som man tillbad guldkalven. And so historically horrible things have happened on the 17th of Tammuz. Så historiskt sett så har det hänt dåliga ting på den 17 Tammuz. That is the same day that Nebuchadnezzar broke through the walls Och det var samma dag som Nebukadnessar kom igenom väggen to destroy Jerusalem 3 weeks later on the 9th of Av. för att förstöra Jerusalem 3 veckor senare, den 9:e av. So the same day the missiles broke through the northern borders of Israel Så samma dag som missilerna bröt igenom Israels norra gräns was the same day they worshipped the golden calf. var samma dag man tillbad guldkalven. And Nebuchadnezzar broke through the Och northern border. Nebukadnessar bröt igenom den norra väggen, muren. But it all started around December in the 10th of Tevet. Men det började runt omkring i december, den 10 Tevet. That's the day Nebuchadnezzar surrounded the walls. Det var då som Nebukadnessar omringade murarna. And God told Ezekiel, write down the name of this day and don't you ever forget Och it. Gud sa till Hesekiel att skriv ner den här dagen och glöm den aldrig. And some year that day is going to be turned into a happy day instead of a fasting Därför day. att någon gång i framtiden så kommer den här dagen förvandlas till en glädjens dag. So the first one is the 10th of Tevet when Nebuchadnezzar surrounded the Så walls. första dagen var den 10 Tevet och Nebukadnessar omringade dem. The next one is the 17th of Tammuz when he broke through the Och walls. nästa var den 17 Tammuz när han gick igenom muren. The next one is the 9th of Av when he destroyed the city. Nästa den 9 av när staden förstördes. And the fourth one is basically the Feast of Trumpets Och den 4:e är i princip basunhögtiden. when they killed Gedaliah who Nebuchadnezzar had put over Jerusalem. När man dödade who did kill? Gedaliah. Gedaliah, jag är lite osäker på det på svenska. Som Nebukadnessar tidigare hade satt att regera över Jerusalem. So that's why we need to be on the biblical calendar so we know when prophecies are Så därför fulfilled. måste vi förstå den bibliska kalendern för att veta när profetiorna går i uppfyllelse. God's using his calendar, not ours. För Gud använder sin almanacka, inte våran. I think Messiah will come back in the year of Jubilee. Han undrar om jubileumsåret har någonting att göra med Jesu återkomst. The problem is determining when the year of Jubilee is. Okay, Leviticus 25 I 3 Mosebok 25 tells you Yom Kippur så står det att Jom Kippur, is when they blow the Jubilee försoningsdagen, trumpet. det är då man blåser i trumpet i det jubelår. So on Yom Kippur they'll blow the Jubilee trumpet, and I believe Så på that's Jom when Kippur så ska man söta i trumpet, i is when the shofar. Lord's feet will land on the Mount of Olives in Zechariah 14. Jag tror att Sakarja 14 går i uppfyllelse då och Herrens fötter At the end of the kommer 7-year att stå på tribulation. Oljeberget. Yeah, that'll believe that's a Yom Kippur event. Jag tror in att a year det of kommer ske Jubilee. på försoningsdagen att han sätter sina fötter på Oljeberget. And part of the year of Jubilee, they have not kept Jubilee for 2700 years. Man har inte hållit det här med jubelår, heter det så? Man har inte hållit det här med jubelår i snart 3000 år. The reason why is the year of Jubilee could only be kept when all the tribes were in the land and they've all been exiled. Och anledningen till det är att man måste ha samlat
stammar i Israel för att kunna fira det här, och nu, det går ju inte nu. Which is why all the Jews have to return to the land. Och det är just därför alla judar måste tillbaks till sitt land. So they'll be there when he returns. Så att de är där när han kommer tillbaka. You see why the devil doesn't want them to return? Förstår ni varför djävulen inte vill att de ska komma tillbaka? This isn't a political thing. Det är inte något politiskt det It's a här. demonic thing. Det är en demonisk sak. And unless the church understands this, Om inte församlingen förstår det här, they're going to miss the boat. så missar vi båten. Like in Noah's day. Precis som i Noas dagar.